Lägenheten ligger ut mot bakgatan här. Bak mot servicegatan. Adressen är i Meridian. En ganska rejäl balkong här. Här behövs ju fixas till, men golven är ändå att betrakta som okej om man gillar. Kök i äldre stil. Nytt kök, det är kanske trevligt. El uppgraderad. Badrum. Skulle jag säga relativt okej. Behöver målas givetvis. Något skåp. Någon form av fuktskador från bad kanske. Fastigheten har ändå och nyare fönster här. De har bytt för några år sedan. Garderobsdörrarna kan man tänka sig byta ut kanske.